Sverige har gått på isberget. Katastrofen är ett faktum. Vi kommer att sjunka. Det är bara en tidsfråga. Du kan fortsätta sjunga och skämta och dansa i salongerna och låtsas att allt är som vanligt. Men fartyget lutar redan. Lamporna har börjat blinka. De iskalla vindarna där ute i mörkret börjar leta sig in. Vattnet kommer allt närmare. Slutet är nära. Jag kom till tro på Jesus Kristus 1977. Jag var då 17 år. Jag minns att Sverige då ännu var ett homogent samhälle. Och det rådde ett lugn i samhället. Det fanns en allmän tillit bland folk. Det skakade inte under fötterna. Det fanns inga stora sprickor i samhällsbygget. Och kristna var fortfarande någorlunda respekterade. Nu däremot, nästan 50 år senare, är allt förändrat. Sverige är inte längre ett homogent samhälle. Och det råder oro i samhället. Tilliten bland folk blir allt mindre. Det skakar under fötterna. Sprickorna är stora i samhällsbygget. Och kristna är inte längre respekterade. Vad är det som har hänt? En kort återblick. I drygt 1000 år, det vill säga ungefär från år 900 efter Kristus till en bit in på 1900-talet, präglades Sverige av kristendomen. Och den bidrog under dessa 1000 år till att forma den svenska själen. 10 Guds budord och evangeliets budskap var den mylla som reste upp, höll samman och formade det svenska folket. Men en bit in på 1900-talet började sekulariseringens mörker breda ut sig allt mer över landet. Det vill säga, bort med Gud och Bibeln och låt människan själv vara Herre och Gud. Osunda värderingar började allt mer förorena den svenska själen. Moralisk förvirring bredde ut sig i de breda folklagren. Folket blev rotlöst och den svenska själen började upplösas i grunden. Och folket förlorade sin förmåga att se härligheten som strålar från Jesus Kristus. Bibeln förklarar: Gud har förblindat deras ögon och förhärdat deras hjärtan. Och samtidigt under 1900-talet började kyrkor och samfund allt mer vika av från Bibelns klassiska läror och blev istället mer politiserad och samhällstillvänd. Man tog ett sekulärt gudlöst samhälle i hand och man släppte aldrig det handslaget. Och det gjorde att man gick in i avfallets dimma. Och vad sysslar kyrkorna med där i dimman? Några få exempel. Under press från ett sekulärt samhälle som tillber feminismens avgud så har kyrkorna ställt kvinnor bakom predikstolen. Och ingen i kyrkorna reagerar ens längre. Det finns ingen profet där ute i öknen som ropar ut mot denna revolt mot Guds ordning. Och genom att bli feminiserade så har kyrkorna blivit kraftlösa. Och man har fått ett kraftigt försvagat immunförsvar mot falska doktriner. Evas ande har återvänt. Och samma utveckling sker nu vad gäller HBTQAI+. Det som jag kallar häxgrytan. Det är en häxgryta som de sekulära kokat ihop och som de sedan krävt att också kyrkfolket ska samlas kring. Och det har många gjort. Så runt häxgrytan dansar nu även den avfallna kyrkans folk, och inte med tvång utan med stolthet och glädje. Och i denna häxgryta kommer snart att blandas i även polygami. Och i en framtid kan vi även räkna med att incestuösa och pedofila relationer och äktenskap kommer att blandas ner i häxgrytan. Isabels ande
har återvänt. Och vad är det för slags Gud som kyrkans folk där i avfallets dimma talar om? Ja, det är en avgud som inte existerar. För det är en teddybjörns Gud som bara är kärlek och som älskar alla oomvända syndare ovillkorligt, hur djävulskt de än lever i sin otro. Och samtidigt har den avfallna kyrkans folk ordentligt låst sina läppar när det gäller Bibelns otaliga texter om Guds vrede, dom och helvetet. Markions ande har återvänt. Ja, det här var bara ett axplock hur det ser ut i de kyrkor där man irrar omkring i avfallets dimma. Så både staten och samhället där kyrkan ingår har avfallit från den Gud vi en gång respekterade och fruktade här i landet. Idag fruktar ingen Gud. Man vet inte ens vad det är för något. Så också kyrkorna har drabbats i stor utsträckning av denna dom. Gud har förblindat deras ögon och förhärdat deras hjärtan. Men det finns några som vägrar att gå in i avfallets dimma. De kallar jag för de trogna. Det vill säga enskilda kyrkor och enskilda kristna som finns utspridda över landet och som ännu håller fast vid åtminstone det mesta av klassisk kristen tro. Men de är få och de blir allt färre. Men det däremot är många som ogillar oss trogna. Redan Jesus sa om de trogna som följde honom: ni ska bli hatade av alla på grund av mitt namn. Vilka är det som ogillar oss trogna? Det handlar i huvudsak om 4 fiender. Den första fienden är den sekulära staten. För en stat som är sekulär utvecklas helt naturligt till att bli allt mer ogudaktig. Ett dåligt träd kan inte producera god frukt. En sekulär stat kommer med lagens hjälp att dra åt snaran kring de trognas halsar så att vi håller oss tysta, och de kommer att lägga bojor runt våra fötter. Ja, varje sekulär överhet kommer över tid att bedriva en sekulär inkvisition mot de trogna. Den andra fienden är ett sekulärt samhälle. Paulus skriver: många lever som fiender till Kristi kors. Deras slut är förtappelsen, deras Gud är magen. De glorifierar sin liderlighet, de tänker bara på det jordiska. Och Sveriges folk är ett av de mest sekulära, mest jordiska i världen. Och jordiska människor får helt naturligt en fientlig blick mot de som inte är jordiska, mot de som bekänner sig som främlingar på jorden. Den tredje fienden är den sekulära kristenheten som jag redan omnämnt. Det vill säga kyrkor som assimilerar sig till denna världen. En sådan förvärldsligad kristenhet blir också helt naturligt fientligt inställd mot de trogna, som ju medvetet inte vill assimilera sig till den här världen. Och till sist den fjärde fienden som är islam, och som i grunden är fientligt inställd mot alla som inte underkastar sig deras religion. Islam är den trojanska hästen som växer sig allt större och starkare för varje dag mitt ibland oss. Och dessa 4 fiender utgör tydliga tecken i skyn. De vittnar för oss vad som håller på att ske med detta land. Det vittnar om att vintern är här och att det bara kommer att bli kallare. Hur ska då vi trogna förhålla oss till dessa 4 fiender? Till den sekulära statens folk, till samhällets folk,
samhällets sekulära folk till den sekulära kyrkans folk, till islams folk. Ja, vi och vår sida ska inte vara fientligt inställda. Vi ska inte visa missaktning eller hat mot någon, utan bemöta alla med vänlighet och kärlek och be för dem. Vi ska följa Jesu befallning, älska era fiender. Att älska vänner är lätt, men att älska fiender är något annat. Det är kristendom. Så hur mycket våra fiender än angriper oss, så ska vi inte angripa tillbaka. Vi ska inte beväpna oss med världsliga vapen, utan med andliga vapen. Eftersom allt det jag talat om ytterst är fråga om en andlig strid i den osynliga världen. Våra vapen är därför tro, bön, fasta, rättfärdighet, kärlek och vittnesbörd. Och hämnden mot de fiender som gör oss konkret illa. Den hämnden ska vi överlämna åt Gud i enlighet med Bibelns ord. Älskade, hämnas inte, utan lämna plats för Guds vrede. För det står skrivet, hämnden är min, jag ska vedergälla, säger Herren. Fartyget som heter Sverige är alltså fullpackad med dessa 4 fiender som jag nu nämnt. Och isberget som fartyget är rammat in i symboliserar Guds dom. Ja, när vi blickar ut över Sverige idag så ser vi effekterna av Guds dom och det som till slut kommer att sänka fartyget till havets botten. Vi ser hur Gud lossar på människornas hämningar och överlämnar dem åt deras egna mörka begär. Vi ser och hör människornas applåder till alla som beter sig perverst. Vi ser tv och nätet fyllas med trams, galenskap, svordomar, idoldyrkarna människor. Vi ser postmodernismens moraliska upplösning, förvirring och vanvett. Vi ser gudlösa värderingar som oavbrutet pumpas in i samhällets blodomlopp. Vi ser skolor som varje dag förgiftar våra kära barns sinnen med evolution, sexuell omoral och annat satyg. Vi ser kyrkor smyckade med regnbågsflaggor. Vi ser hatet mot alla trogna kristna. Vi ser islam som infiltrerar hela samhället. Vi ser hot, våld, förnedringsrån, bedrägerier, gängkriminalitet, terrordåd och andra hemskheter. Allt detta och mer därtill är uttryck för att Gud tagit sin skyddande hand bort från landet och istället låter mörkrets krafter verka allt starkare i landet. För när ett folk lämnar Gud, då lämnar till slut Gud folket åt sina egna sjuka hjärtan och åt mörkrets makter, och det utgör en domshandling. Hur länge tänker Gud piska Sveriges land och folk? Så här långt tyder tecknet på att Guds dom över landet bara är i inledningsskedet. Vi har bara fått ett bittert smakprov av vad som komma skall. Tecknet talar för att det blir värre, mycket värre. Tänk Pompeji år 79. När vulkanen Vesuvius fick sitt utbrott började det först mullra och skaka och sedan slungades ut aska och pimpsten. Och dag 2 kom det pyroklastiska flödet att drabba Pompeji. Om vi överför detta till Sverige idag så kanske vi befinner oss någonstans i början av den första dagens utbrott. Det vill säga, vi hör mullret nu och börjar känna av skakningarna i marken. Vad kommer att vara Guds mest effektiva redskap när han omstörtar Sverige? Som tecknen ser ut nu så verkar det som att det blir den främmande religion som han fört hit till landet. Kanske blir det ungefär som i Iran,
Där tog islam tillsammans med vänstergrupperingar makten 1979. Strax därefter började islam förtrycka även vänstergrupperingarna och efter drygt 2 år tog islam ensam makten i Iran. Och idag ser vi i Sverige hur framförallt just olika vänstergrupperingar allt djupare förenar sig med islam. 2 ideologier som i grunden är helt väsensskilda har valt att marschera tillsammans. Och det är alltså Gud som på ett övernaturligt sätt gifter ihop dem, eftersom de båda är redskap i Guds hand för att domen effektivt ska verkställas över Sverige. Domsprocessen har alltså redan börjat. Vesuvius har fått sitt utbrott. Och mycket talar för att vi idag befinner oss i ett irreversibelt läge, då det inte längre är möjligt att stoppa ett kommande pyroklastiskt flöde. För att använda en annan liknelse, Sverige är snart på väg att bli dead man walking. Så säger man i USA om den dödsdömde som vandrar från sin dödscell mot sin avrättning. Han är i princip redan död under den korta vandringen. Och i en framtid, när Sverige sedan har avrättats, det vill säga erövrats och fallit, då kommer förmodligen Sveriges ursprungliga folk att upplösas som just folk. Vi är ju ett mycket litet folkslag och det finns större folk än det svenska som har försvunnit från historien. I folkmängd är vi ju bara som en större stad i världen. Och några sekler efter att landet fallit, kanske under 2200-talet, så kan Sveriges etniska folk mycket väl vara ett folk som bara historieböckerna kan berätta om. Hur fort kan Sverige falla? Ja, det kan gå fortare än vad vi kan tro. Ett varnande exempel från historien. Nordkorea. Visste du att i slutet på 1800-talet och början på 1900-talet så var det kristna inflytandet i Nordkorea starkt? Och deras huvudstad Pyongyang kallades Östens Jerusalem och var ett missionscenter för nordöstra Asien. Det fanns då fler kristna i Nordkorea än i Sydkorea. Men efter andra världskriget, alltså på bara några decennier, så förändrades allt. För då började staten förfölja och förtrycka de kristna. Och idag är Nordkorea det mest fientliga landet i hela världen mot kristna och kristendomen. Så var inte naiv. Resan mot avgrunden kan gå fort, väldigt fort. I Sverige är islam redan en maktfaktor och dess inflytande växer för varje dag. Staten och kommuner och myndigheter underkastar sig mer och mer islams oavbrutna påtryckningar. Och inflödet till landet av deras utövare, av framförallt unga män, fortsätter varje dag. Och därtill föder deras kvinnor fler barn än etniska svenska kvinnor. Så det här är inte längre så mycket en fråga där man kan tycka olika saker. Utan det handlar mer om kall statistik och siffror. Det handlar om att vi befinner oss just nu mitt i ett demografiskt skifte av aldrig tidigare skådat slag i detta land. Något som rättvist kan kallas folkutbyte har inletts, det vill säga folkutbyte i meningen att etniska svenskar hamnar i minoritet i landet. Inte så att det blir ett faktum om 1 år eller 10 år, men en process har satts i rullning. I till exempel Malmö är redan etniska svenskar i minoritet. Och detsamma ser ut att inträffa i Göteborg inom en snar framtid. Samtidigt är Guds vägar outgrundliga. Gud överraskar ofta. Vem vet,
Det kanske blir ett tredje världskrig eller en ny digerdöd som sveper över världen och som radikalt förändrar länders demografi. Men om inget extraordinärt inträffar så talar mycket för att Sveriges etniska folk går samma öde till mötes som det folk som en gång fanns i Nordafrika, Mellanöstern, Libanon, Turkiet. I de här nämnda områden och länderna så bestod befolkningen under lång tid av främst kristna. Och inte en enda muslim, 0. Men sedan föddes islam och det dröjde inte länge förrän islam började sitt erövringståg, jihad, och de tog över de nämnda länderna. Ska detta erövringståg nu omfatta även Västeuropa? Ja, just nu talar tecknen för det och allt fler varnar för just det. Till och med USAs vicepresident J.D. Vance sa i ett tal 2025 att Europa riskerar civilizational suicide. Med syftning på vad Europa ställt till med när det gäller immigration. Ja, tidens tecken pekar på att Bullerby i Sverige allt oftare kommer att ersättas av Shariaby. Och Lasse, Bosse, Britta och Anna kommer att ersättas allt oftare av Muhammed, Hassan, Aisha och Fatima. Och mer ute bland de faluröda husen i bygderna kommer det att ljuda av den vackra arabiskan. Och kyrkspiror kommer att rivas upp och ersättas av minareter. Och istället för svenska folksånger och psalmer så kommer främmande böneutrop att ljuda över de svenska nejderna och ängarna och kohagarna. Och allt detta kommer att ske för att en helig Gud vill det. Det är ytterst få som har en andlig klarsyn i detta. Men det som sker ska alltså betraktas som en Guds rättfärdiga dom över ett folk som övergett den tro som en gång formade detta land och gav det liv och trygghet. Det är som att Gud säger: Okej, ni har valt att lämna er långa relation med mig och vill inte ha med mig att göra längre. Då ska ni få någonting annat. Varsågoda. Ja, den nya religionens folk som till slut kommer att ta över ska alltså betraktas som en Guds straffande piska över ett sekulärt och avfallet folk. Det är alltså inte så att en svag och handlingsförlamad Gud sitter och ojar sig över det som sker i Sverige. Nej, Gud skildras i Bibeln som den allsmäktige och suveräne, som universums skapare, som råder över världens länder, som styr varje skeende på jorden med sitt lillfinger. Och det är den Guden, den enda som finns, som utgjuter sin vrede över det här landet för att han vill det, för att det är rätt och i enlighet med hans rättfärdiga och heliga väsen. På grund av vårt avfall så förtjänar vi domen som börjat skölja över oss och vars vågor kommer att bli allt mer vresiga. Och det är verkligen inget unikt det som sker just nu inför våra ögon och öron. Att folk i olika länder byts ut mot andra folk, det sker regelbundet i historien. Det är inget märkvärdigt. Och vi ser sådant redan i Bibeln. Mose skriver till Israels folk vad som kommer att hända om folket avfaller från Gud. Ett för dig okänt folk ska äta allt vad din mark och dina händer producerat. Du ska jämt bli förtryckt och våldsutsatt. Det du bevittnar ska göra dig galen. Invandraren hos dig ska höja sig över dig allt högre och högre medan du ska sjunka allt djupare och djupare. Han ska bli huvudet och du ska bli svansen.
Herren ska sända över dig ett folk från fjärran, från jordens ände, likt en örn som slår ner, ett folk vars språk du inte förstår, ett folk med barsk uppsyn, respektlös mot de gamla och skoningslös mot de unga. Här varnar Gud för vad som ska hända om folket överger Gud. Han ska då sända ett främmande folk mot Israel. Och det folket ska erövra Israel, ta bort friden och ta över deras välstånd. Och just detta inträffade flera gånger i Israels historia. Norra Israel avföll från Gud på 700-talet före Kristus. Och som en straffdom såg Gud till att Assyrien, ett grymt folk med främmande gudar, erövrade Israel. Det var Guds vilja. Södra Israel avföll sedan på 500-talet före Kristus och som en Guds straffdom erövrades landet av Babylonien. Också det ett grymt folk med främmande gudar. Det var Guds vilja. Och om Gud flera gånger kunde göra så mot sitt älskade utvalda folk, vad kan han då inte göra mot ett sekulärt avfallet hedna folk här i Västeuropa? Ja, den som inte är förblindad ser hur Mordors härar tågar fram överallt i Västeuropa. Finns då inget positivt man kan säga om det som sker i Västeuropa? Jo, det finns det. Till exempel så kommer Guds dom att innebära, ju mer tiden går, att Guds församling renas. Det är inte en rening som kommer att ske i avfallets kyrkor, de är utan räddning, utan i de kyrkor där det är en mix mellan sekulärkristna och trogna. Där kommer en rening att ske. Det vill säga många sekulärkristna kommer att ge sig av från kyrkorna och gå in i en skammens skuggtillvaro. För de vill inte drabbas av den förföljelse och det förtryck som kommer att bli allt mer pressande. Men de trogna kommer att stå fasta och förenas djupare sinsemellan. Och bland dem kommer Guds ande att verka. En annan positiv sak i sammanhanget som kan nämnas är att det finns en hel del profetior som har framburits här i Norden sedan ett halvt sekel tillbaka minst. Och många handlar om väckelser. Även stora väckelser som sprider sig från Sverige och Norden ner över södra Europa och når ända till Israel. Och jag hoppas verkligen att det inte är fråga om falska profeter och profetior. Istället hoppas jag att det går i uppfyllelse och att Guds ande i stor skala börjar verka omvändelse och tro i Västeuropa igen. Men så här långt, idag, år 2025, så ser vi tvärtom att Guds dom vilar tungt inte bara över Sverige utan över hela Västeuropa. Den som har ögon och öron ser och hör vad som pågår i till exempel England, Frankrike, Belgien, Tyskland. Ja, överallt i Västeuropa ser vi hur barbarerna rycker fram och breder ut sig. Ingenstans ser vi skymten av någon utbredd väckelse, utan bara ett pågående, allt mer omfattande avfall och som en följd av det en mängd olika gudsdomar över väst. Den som blundar för det är också andligt blind. Så om du fortfarande bara lugnt spatserar omkring och tycker att allt i stort sett är ganska väl, ja, då gäller de här bibelorden också dig. Gud har förblindat deras ögon och förhärdat deras hjärtan. Och med tanke på hur ondskan växer i styrka och breder ut sig så kanske vi trogna behöver börja samtala om exil.
När är det läge för att dra härifrån? Börjar det bli dags att planera för vissa av oss? Jesus talade om tider då flykt var befogad. Och redan den första församlingen i Jerusalem valde att fly när svår förföljelse uppkom. Tycker du att det låter överdrivet med exil? Tänk då på att trogna kristna har gjort det förr i detta land. För drygt 150 år sedan flydde över 1 miljon svenskar till USA. Ungefär var 5:e svensk stack ifrån det här landet. En orsak var svält och fattigdom. En annan var förföljelse riktad mot trogna kristna. Det var så under större delen av 1700- och 1800-talen i Sverige att det var förbjudet med religiösa sammankomster utanför statskyrkans kontroll. Frikyrkor var olagligt. Så därför gav sig många kristna av. Man flydde till USA där det var religionsfrihet. Det vore inte fel att börja planera för exil ännu en gång, åtminstone för en del av oss trogna. För förtrycket och förföljelsen mot oss kan snabbt öka i styrka. Om människorna i Pompeji hade gett sig av i ett tidigt skede när alla varningstecken fanns där, då hade de klarat sig. Men många tvekade och stannade kvar till sitt eget fördärv. I Sverige kan en tid komma fortare än vad vi tror då våra fiender blir än mer aggressiva och fientliga mot oss trogna. Och överheten kanske hindrar oss från att lämna landet. Börja kameraövervaka varje steg vi tar. Kontrollera allt vi gör på nätet. Kasta oss i fängelse för något politiskt inkorrekt ordval. Eller för att vi ber på olagligt sätt eller på fel ställen. Och de kan frysa våra bankkonton. Försvåra för oss att köpa och sälja. Märka ut vår religionstillhörighet i våra ID-handlingar och så vidare. Och då kan det vara för sent för oss trogna att börja tänka på exil. Bibeln varnar ofta Guds folk för kommande fruktansvärda tider. Jesus gjorde det, apostlarna gjorde det, en trogen förkunnare idag bör också göra det. Vi ska inte vara naiva. Vad känner jag personligen inför allt det som jag i denna video varnat för? En stark känsla jag får när jag bevittnar Guds dom över Sverige och Västeuropa är faktiskt fascination. Och det gäller särskilt när jag tänker på hur landet översvämmats av en helt främmande religion, likt en tsunami. Ja, det är fascinerande att få bevittna hur Gud förblindar och styr politiska ledare i hela Västeuropa så att de öppnar sina hjärtan till något som utgör ett hot mot deras själva existens. Ur mänskligt perspektiv är det helt irrationellt. Det borde inte vara möjligt. Det naturliga för politiska ledare i Västeuropa, särskilt efter lärdomarna av andra världskriget, hade varit att man med största allvar tänkt sig för och analyserat och sedan gjort allt i sin makt för att inte släppa in en främmande kraft som har som yttersta mål att lägga under sig också den västerländska civilisationen. Ja, om man går tillbaka i tiden några sekler så mobiliserade Europa till och med krigsherrar när islam försökte erövra Europa med svärd. Och då lyckades Europa driva tillbaka islam med vapenmakt till slut, och inte bara en gång. Hade det inte skett, då hade Västeuropa idag sannolikt varit en muslimsk världsdel. Det var på håret. Men nu, några sekler senare, öppnar alltså Västeuropa tvärtom portarna på vid gavel för samma främmande kraft som då. En kraft som i grunden inte har förändrats utan fortfarande är fientligt inställd till väst
och som vill komma åt den landmassa som vi kallar Europa. Det finns ingen rimlig sekulär förklaring till detta nya irrationella förhållningssätt bland Europas ledare. Även en del sekulära intellektuella kan medge att det är en fullständig gåta det som pågår. De försöker förstå, men kan inte. Och bland vanligt folk då? Bryr man sig om det växande hotet? Nej, de flesta har Gud slagit med likgiltighet, dåsighet och blindhet. Man bryr sig inte om den där trojanska hästen som finns i deras mitt. Många tycker tvärtom att den utgör ett trevligt, mångkulturellt inslag i samhället. Men å andra sidan, blir det då bara mörker när islam till slut i en framtid tar över? Nej, det kommer att finnas härliga ljusglimtar också. Med islam så kommer till exempel feminismen att snabbt och brutalt ta sig tur med. Och allt i den där häxgrytan kommer att spolas ner. Och det blir sannoliken inga fler prideparader på svenska gator. Och inte heller drag queens på våra förskolor. Jag sa alltså nyss att det inte finns någon rimlig sekulär förklaring till att Sverige och Västeuropa reservationslöst har öppnat portarna för islam. Men som jag redan gjort klart så finns det en andlig förklaring, något som Bibeln ger oss. För den berättar som sagt att Gud är hela världens Gud och den som dirigerar historien. Utifrån Bibelns världsbild så förstår vi att det som sker nu i Västeuropa och Sverige är från Guds allsmäktiga hand. Snabbt och kraftfullt och obevekligt verkställer Gud sin dom över Sverige och Västeuropa. Och då finns det inga människor som kan stå emot och hindra det. Utan människor blir som marionetter i Guds hand. Gud placerar utvalda människor på avgörande och strategiska positioner i staten och i samhället så att Guds dom verkställs effektivt. Samtidigt gör Gud den stora gråa massan av människor likgiltiga och dåsiga och förblindade. Och att som kristen få vara med och bevittna i direktsändning när allt detta sker, det är en omvälvande upplevelse. Ja, att få uppleva hur urgamla bibeltexter aktualiseras och repriseras i Sverige idag är otroligt fascinerande. Jag trodde inte jag skulle få uppleva en sådan här spektakulär historisk händelseutveckling under min livstid. Men här är jag nu och ser mig omkring hur allt håller på att kollapsa inför mina ögon. Och jag inser mer och mer att jag befinner mig faktiskt mitt i ett slags romarrikets fall 2.0. Och det är fascinerande. Men samtidigt, mitt i denna fascination, så fortsätter jag att be om en landsomfattande väckelse. Jag ber att det skulle ske en omvändelse av folket tillbaka till den tro som en gång gav liv och harmoni, mjölk och honung åt detta land. En sådan omvändelse börjar med att vi alla, jag och du, börjar be från hjärtat. Att vi går in i en tid av bön med sann ånger och ödmjukhet. Det finns en känd bön som man kan ha som grund. Den låter så här. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte älskat dig över allting och inte med nästa som mig själv. Genom min synd är jag skyldig till mer ont än jag själv förstår. Därför ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Förlåt mig för Jesu Kristi skull. Amen. Ett gudlöst folkslag kan vända om till Gud.
Det har hänt förr. I Bibeln kan vi till exempel läsa om den stora hedna staden Nineve, där alla omvände sig efter profeten Jonas enkla förkunnelse där. Vilket ledde till att Gud sköt upp domen över staden under flera generationer. Visst kan Gud göra något liknande också i vår tid och med vårt land. Vi vet inte hur det blir till slut med Sverige och med Västeuropa. Tecknen finns där och de är tydliga och vittnar om en mörk framtid. Men vi kan ändå inte veta allt vad som ingår i Guds plan. Och just för att vi aldrig med säkerhet vet Guds vägar med länder och folk, så lärde oss Kristus att förtrösta på vår himmelske Fader och be till honom på följande sätt. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen.